lades ner 65. Bolaget var så rikt som ett bolag kan bli, när det helt lever upp till kapitalets logik, där man skiter i människor, natur och moral, och aktieägarnas vinster är direktörernas lag. Det är den vanliga visan, den gamla kända historien. Det är samma poänger och samma refräng. Men så länge vi inte gör något åt saken, får vi väl skylla oss själva och vi får höra den igen. Sedan kom bolaget till byn och la fram ett förslag. Man skulle starta en gruva som var unik i sitt slag. Den var så lönsam att den nästan var snudd på magi. Här blev den hungrige mättad och den fattige rik. Och kommunalmännen bockade artigt och log. För ett så ståtligt anbud kunde man ju inte stå emot. Så bolaget byggde sin gruvindustri mot att byn byggde vägar och hus på. Det är den vanliga visan, den gamla kända historien. Det är samma poänger och samma refräng. Men så länge vi inte gör något åt saken, får vi väl skylla oss själva om vi får höra den igen. Bolaget blomstrade vinter och vår, medan dagbrotten växte till bölder och sår. Men det vet ju alla som har spelat hans sak, att något ska man offra för att få något tillbaks. Så bygden den gladde sig och bolaget med, till plötsligt en dag när det kom ett besked att vinsten hade sjunkit till knappt en miljon. Nu måste bolag...